Tjena, tjena! Välkommen tillbaka till South Park, där vi ser ut så här idag. Vi är lite vild. Jag har precis spöat några fourth graders eller sixth graders eller vad tusan de är. De var starka, var de. Riktigt förbenat starka. Oh my god, I have so much homework tonight. Okej. Fortfarande inget sätt att komma in där. Boink. vad var de? Level 500 nu. Har vi inget foto med honom? Jag måste springa runt och kolla här lite, för att nu har jag ju så att jag kan låsa upp en del nya saker. Och alltså ni vet de här, vad heter det? Det här röda och sådant kan jag ju liksom ta bort. Varför kan vi inte gå upp där? Är det inget sådant här? Lava? Jag för mig det var någonting konstigt här. Ja, nej, jag kan ju ta bort lava nu, så att jag måste alltså springa runt och undersöka och försöka hitta all jäkla lava och låsa upp lite nya grejer. För att jag behöver bli starkare. Mycket starkare. Aha! Den här letar jag efter för några dagar sedan. Jag hade glömt bort vad den var. Ja, men... Hej! Jag tryckte fel. Nu kom jag, kände jag igen det bara, ja men visst ja, det var ju här den var. Så då det var precis så land blästa bort det här och sen är vi klara med detta också. Jag kommer att göra en del sidomissions, hoppas jag att jag kan få undan i det här avsnittet. Vart försvinner han? Så, nu. Så, då vill han att vi ska till polisstationen som är där uppe. Ja, men det är ju nästan perfekt för att jag är på väg. Jag bara går en massa runder här nu för att se. Jag för mig det var något sånt här inne. För att se så att jag inte missar någonting. This new Freedom Pals crew sounds like quite an accomplished group of superheroes. Ja, vi är rätt coola. Så då kan vi komma förbi sådana också nu. Nej, det kan vi inte. Jesus saves Zod. Men vänta, ska jag inte ha hon hackilack-saken? Kunde jag inte ta henne till hjälp? Vad hette hon? Call girl. Hon kunde ju hacka såna här innan. Sorry, det är inte dig jag siktar på. Please, it's hard to breathe. Men var är hon? Call girl, var ringer jag till henne då? Ja, strunt samma. Jag letar vidare. Vi får gå in på polisstation och lämna det här nu. Vad det nu var vi skulle lämna. Är det någon? Okej. Nej, men är det... Jag vill hitta nytt folk att ta selfie med också. Politics. What? Sorry kid. Politics. Nej, men jag ska in och... Sorry kid. Politics. Jag ska in och lämna den där ju. Hur kan vi då... Jag måste in och lämna den här. Släpp in mig. Jag vill ju in. Politics. Varför? Men... Jag hade ju ett uppdrag klart ju. Ska det inte vara någon katt någonstans här? Nej. Kolla! Plus 20! Health recovery och bonus. Jag tittade inte vad... vad den kostade. Oops. jag hoppas att det är värt det. Vi får se här nu. Det var rätt dumt gjort av mig. Vilken är det jag kan... inte den. Inte den. Det stod ju plus 20. Det här jag kan ändra. Vad får jag liksom... Ja, upp till 575 i alla fall. Vi ska se vad den gör. Vi kör den istället. 575.
bättre än inget. Skulle köpa den till, men nej, det har, det kostar 40 förbenade spänn. Det har jag bara inte. Det blir lite bättre. Bara det. Har vi... Nej, jag såg att alla de här på denna gatan. Uh-oh. Vi kan spöa polisen. På riktigt. Ah, det måste jag göra. Så, bonk, bonk, bonk. Har jag träffat honom nu? Det måste jag gjort. Så. Oh, det här blir spännande. Oj, han har något slags squid. Mm. Oh, med HP han har, det är sjukt. We might be friends someday. Full disclosure, this is gonna hurt like hell. Åh, alltså Jesus, du når inte där bara, men du når där. Jesus. Standing there like a little bitch deer in the headlights. Alltså, de var så bra kommentar. Nej. Pappa. Oj, vad kan han göra? Ja, vi får nu göra så här, du. Så att vi inte står i vägen för vad det nu är den här snubben gör. Åh nej. What? Who needs to get punched the most? Probably Kyle. Fuck you, dude. Alltså, jag älskar humor när det är så sjukt bra. Kan vi plocka honom där? Det kan vi inte. Vi kan... eventuellt plocka honom. Men eftersom vi inte dödar honom så vill jag inte stå på det där jäkla spåret. Kan vi göra någon sån här? Come and get me, Dick. Jag vet inte vad det gör för skillnad exakt, men... det är något i alla fall. Men nu är han skyddad. Det betyder att jag skadar inte honom, eller? Slår jag sönder skölden? Jag vill testa. That was a thorough fisting. Hade jag träffat bättre hade jag fått honom. Kuning. sluta. Telefonjäkel. Nej, vi måste ha bort honom. Åh, oh, tre bra träffar. Nu då? Nej. Inte han också. Vad var det där? Okej. Okay. Mhm. Men kan vi nå honom här nerifrån så att den andra kan gå upp sen? vi når inte fram där. Vi har en sådan. Får ju in rätt träff. Ja, nej. Tre. Det är knappt lönt. Åh, vänta, jag har ju denna. Jag har ju glömt bort denna ju. Men vänta, tar jag bara en där? Det gör jag. Tusan också, jag hade behövt stå där. Nej, vi gör den för skojs skull. Jag menar, bara för att få lite variation måste man ju ha här livet. en kvar, men vi kan inte göra så mycket med honom, tyvärr. Ska du kanske gå din väg? Jag vet inte om det är så smart att göra detta. Om de byter plats. För att hans röda spår... Nej, det var det jag var rädd för! Bra spara ibland. Ja, går det där? Så gör vi det. Oh, jäklar. Kontrollen skakar. Ultimate Raider, men jag har redan vunnit liksom. De har mycket... Nice. Bara komma ihåg. De är mycket starkare nu, de jag möter på gatorna här. Hallå? Fick jag ingenting?
Vad är det här? Nej, jag ska ju få mer saker. Alltså de här har ju nya saker i affären. Det är det jag springer av. Runda och kolla. Oh. Alltså det här, den tar ju nästan alla mina pengar ju. Keep up the good work, kid. Det är det, alltså, ni såg ju hur mycket de kostar, de där. Men ska jag sälja dem? Åh, oh, jäklar vad jag har mycket sådant. Jag vet inte hur mycket jag behöver. Ni ser, jag får ju typ ingenting för dem. Det är det som är det tråkiga. Men om vi tar alla såna här. Alltså det är ju... Det är så små pengar. Ja, jag vet, jag har en massa jag kan sälja, men... Eftersom de är inte värda någonting. Okej, vi tar alla som är liksom... så här jättelåga. Och säljer, får vi säga. Vi kommer upp lite pengar igen. Eller jag säger, jag väntar med det för att jag har ju... Jag har ju mer att låsa upp. Det värsta är att nu är det en affär till. Som där är nya saker i. Alltså, den. Jag sparar den så jag kommer ihåg att det finns. Men vad är det vi ska... 595. Jag borde ju kunna plocka de här jäkla fruntimmerna där, småtjejerna. Tycker ju jag. Vad är det mer vi har i uppdrag? Han kommer inte in till Big A. Jo, nej, men det är här med katterna, ja. Det är hon som vi ska till. Mm. Men jag vet inte om vi ska ge småtjejerna ett försök först där. Jag tror vi gör det. Så. Ta till mig. Så. Så. Nu äntligen är vi starka nog för att köra den här. Den var ju... Hallå. Här. Den är på 500. Och vi är på 595. Så jag tror det kan bli en riktigt svår fight. Come on, this is our chance. Borde bli starkare innan jag ger mig på den. Men jag vet inte. Du får väl hålla tummarna. Hoppas på det bästa. Jag vill inte slå på brudar. Gave us your dad's credit card when you wanted time in the wrestling pit with us. Ooh. Not true. I just wanted to leave. Then why did you say, hang on, I'll be right back with my dad's credit card. He won't even know it's gone. No more head games. Give me the card or there's gonna be trouble. Jag måste ju få något... Here, girls. Oh, there's about to be. Raisins, girls, jag måste ju få något skitbra om jag klarar detta. Åh, oh, herre Jesus. You know, ska jag slåss med den också? But you seem totally cool. Och de är hos dig som helst. Really? Absolutely. Nej, du börjar inte med en sån. Varför fick jag inte dra tillbaka tiden? Men vänta. What? Stopp! För tusan! Okej! Jag vill ha honom i mitt lag, så är det bara. Okej, vi zappar dem. Så det blir damage over time. Och han kanske blir... Hey, why don't you leave these ladies alone, huh, kid? Borde han inte vara i mitt lag igen? Quit bothering girls. The girls. Wow! Snack om beef och bacon! That'll leave some funky tan lines. Ja, jag är lite osäker på vad jag kan göra, men... I've had it with this shit. Och kolla, det är ännu fler där bak. Ja, ja. Det är bara att hoppas på en ultimate. Wow! Aj! Aj! I saw that coming. Då ska vi se, vad var det han kunde göra nu? Lifestyle. Gross out saker. Och det är bara en sån bzup. Men den här, för att han har ju faktiskt sämst liv. Tusan, jag missar en. Eller minst liv heter det. Han är tjockt, men det är mitt fel. Jag vet inte vad jag kan göra.
Har jag... Träffar den någon där? Jag ser ju inte det. Jag önskar att jag kunde flytta... På... Där nere har vi en. Tack! Hej då! Uh-oh. Wow! Jesus, vad han får stryk. Alltså han... men... Ja, ingen ultimate än för att det känns som att... De tjej... Dom. Nu. Nej. Jag glömde trycka också. Åh, nej. Nej, har han bara... Åh, vilken dålig ultimate han har. Alltså, okej. På ett sätt, men jag menar... Okej, hon. Vi kör på det, bara för att dumpa henne. Jag har inte sett henne. Eller... hamster! Åh, vad roligt. Okej, vad hade du här nu? Lifesteal. Och den här var en fet gross out. Vilket jag kan känna är bra. För det är en damage over time. Plus att jag blir av med en. Och han får bättre attack. Och att jag numera är tillbaka, så att säga. Ja, men jag gör nog så här. Så blir det en mindre som kan jag skada. Eller rättare sagt, inte charma. För det är det som är det värsta. Det är när de charmar så att jag blir... Här står ju alla i vägen. Ja, men det går ändå. Pew, pew! Jag älskar det där. Pew, pew! Ja, den är lugn. Den är lugn. Var det allt? Get excited. Vi når ju inte henne. Gör vi inte. Ja, det enda du kan göra det stå över, liksom. Dude, dial it back. Boing, boing. Så, fan tillbaka lite liv också. Does this make us the losers? Ja! Well, I guess it's just you and me now, bitches. Uh-oh. Oh, wait. I brought a friend. Oh, nej. I'm not hitting on you. Oh, jag hade glömt bort dem. I'm gonna whoop you like my mama did my daddy, sweetie. Ingen charm. För att jag vill inte ha någon som blir med i deras. Den enda jag har som kan träffa henne, det är Wow! Hur mycket liv har hon? Det är sjukt! Oh, now we're playing dirty. Lasers online. Någon som behöver helas. Jag behöver helas. Men du har nog ingen hela, va? Den. Larsson är ju bra. Enjoy. Men jag måste hela den här snubben. Okej, here we go. Okej. Vi kan tyvärr inte käftsmälla. Smällkäft. Vad heter det? Jag vet inte. Och det går inte för att han är i vägen. Det här är det enda vi kan göra. Jag hoppas att det funkar. Okej, nu ska vi kolla här. Vilken gör mest skada? X 338 86 och grossed out 169. Du behöver lite liv också. Nej! Jag kände jag började klicka för tidigt. Ja. Nej! Jag hatar när de får charmed. Tar jag alla? Here we go!
Ursäkta. Dang, det här måste svida. Don't try to get rough with me, kid. Hon lever än den där. Inte länge till. This is the part where the bad guys regret their life choices. Mhm. Jag måste få skitbra belöning för detta. Kostym. Och jag får moskito. Alltså jag måste egentligen välja vilka jag vill ha med mig. Vilka vill jag ha som kompisar? Oh, då kan vi ju undersöka lite här nu. You need to buy a pass before I would dream of selfieing with you, sweetie. What? I'm not gonna selfie with a superhero with totally gay glasses. What? Ja, en! Eller, nej. Ja, jo, vi har gjort ändå. Haha. Men han då? I'm only gay for speedster hero, sorry. Töntar. Okej, någon annan? Hallå? Någon som vill... Yeah, I only take selfies with assassin superheroes. It's my thing. Åh. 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 Åh, här visste jag inte jag kunde gå. Vad står det här? Gross smell too clingy. Gift cards. Var det någon som pratar om? Jag fick bad tipper. Lite klof. Åh, en sådan ju! Den visste jag inte om att den fanns där bara. Jag visste inte att du kunde gå bak här. Det visste jag inte. Det är jättekult. Men det är ju hon... My waitress really likes me. Ja, men vad är en selfie pass? Alltså... Hey cutie, we got some new items. Där. Okej. You want some fun fries with that? Det är hälften av mina pengar. Men... Great choice. Jag gör det. Vad är det här? Dirty glass. Alltså det är bra och... Ja, så gjorde jag det! Så. Äntligen. Oh, följer tillbaka också. Okej. Är någon av dem? Men... Han då? Oh, sorry. I only follow elementalist superheroes. Men! All right, you paid for it. Yep, det gjorde jag. Seriöst, på riktigt. Jag betalar för detta. För jävligt. Best money you ever spent, hon. Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well. Nej, men jag har ju köpt tre stycken. Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well. Nej, men jag... Are you seriously trying to strike up a conversation with me right now? Ja. Sorry, I only follow psychic superheroes. Men jag har... Okay, just don't kill me. Jo, jag blev glad för att... eller hade jag redan... Thanks, new kid. See you around. Hade jag redan. Men vänta, vem är det jag... Fattas. En. Två. Köpte jag inte till henne också? It's raisins to go. Everything you love about raisins, but bye bye cutie. Bye-bye. Yeah, I only selfie with Karate Kid superheroes who tip well. Men. Raisins uses only the most wholesome ingredients. It's what the training video told me to say. Vem är det? Men. Sorry, I only follow Plant Mancer hero. En plantman sa, nu skiter i detta. Dags att avsluta avsnittet. Vi går in, vi ja. Vi ses igen imorgon. 17.00, följ mig på Instagram bland annat. Det händer mycket där. Länk här under, heter Swedak på Instagram. Adjö.